Hejsan, Roger Ekström på Lundbergs fastigheter. Jag hoppas att du har en fin dag på jobbet. Själv måste jag säga att mina startat alldeles utmärkt. Jag har fått förmånen att spendera morgonen här på Bo Egendom i Hjortkvarn. Och den förmånen är någonting som vi på Farmer Event vill dela med oss av till dig. Så nästa gång du ska boka en konferens eller ett möte vill jag helt enkelt ge dig möjligheten att hålla den här och Bo Egendom. Här finns massvis av aktiviteter. Allt från fiske, jakt och lerduveskytte till slottsvandring och viltsafari. Efter en hel dag ute i vildmarken behöver man givetvis varva ner. Det kan man till exempel göra här i jaktvillan. Här finns massvis av utrymmen att umgås på och självklart erbjuder Bo även sängplatser, hela 30 stycken. Självklart så anpassar vi en dag efter just dina behov. Hör av dig till oss så skräddarsy vi ett paket åt just dig. Vare sig du befinner dig i Linköping, Norrköping eller Örebro har du mindre än en timme bilfärd hit till Hjortkvarn och Bo Egendom.